Stefan Löfven tycks ha skitit i det blåa skåpet. Efter sin tid som statsminister har han tydligen lagt tid på att bygga en bastu. Men han har också lyckats få ett nytt jobb. Gissningsvis kollade man inte så noga på tidigare meriter och referenser. Men. Stefan Löfven jobbar nu på en PR-byrå som heter Pud Pedersen. Inga konstigheter, kanske. Men som ni kanske såg i medierna gick Stefan Löfven ut och öste kritik över Elon Musk. Han skriver följande. Så får vi veta att Tesla inte tänker teckna kollektivavtal här i Sverige. Det är en unken, förlegad syn på sina anställda. Och sen skrev han en hel drös andra klagomål. Problemet är ju bara, som Emanuel Karlsten så fint lyfter på sin Facebook, företaget Stefan Löfven jobbar för har heller inte kollektivavtal. Kasta sten i glashuset bara förnamnet. Och Stefan Löfven måste ju rimligen veta om att det PR-företaget som tydligen tyckte hans kompetens var efterfrågat, att de inte hade kollektivavtal. Det måste ju betyda att Stefan Löfven är så pass skenhelig och är så pass säker på att mainstream media inte kommer göra en grej av att han är en hycklare. Stefan Löfven gick också så långt att han meddelade sitt taxibolag att han kommer vägra åka Teslabilar. Det här förkroppsligar socialdemokratin. Den så inbitna tanken att det är okej när vi gör det. Det har varit väldigt tyst från Stefan Löfven sedan hans hyckleri återigen avslöjades. Frågan är ju hur han kommer hantera denna situation. Kommer han arbetsvägra fram tills dess att företaget han jobbar för inför kollektivavtal? Han uppmanar ju dessutom andra att inte heller åka med Tesla förrän de skaffat kollektivavtal. Det måste ju betyda att han också tycker att man inte ska använda hans företag och tjänster fram tills dess att de också skaffar kollektivavtal. Stefan Löfven avslutar sitt inlägg med "Skäms Tesla, skäms!" Emanuel Karlsten avslutar med frågan om Stefan Löfven kommer lämna sin PR-byrå. Jobbig situation. Gissningsvis kommer vi inte få något mer svar från Stefan Löfven. Och han har förmodligen suttit i en del möten om att hans roll på företaget är att sitta tyst i ett hörn och locka dit andra socialdemokrater för att köpa deras tjänster. Inte göra ogenomtänkta utspel i medier. För uppenbarligen är han inte den skarpaste kniven i lådan när det kommer till public relations, när han skjuter sig själv i foten på det här sättet.